så mycket. Under alla turnéer som jag har åkt på så har jag aldrig åkt med så här mycket kvinnor i bandet. Vilket är väldigt kul. Men det påverkar också väldigt mycket snacket i våran turnébuss. Nu är det mycket mindre. Kawasaki 1000 Turbo är ett jävla drag i. Och mer. Singer 6-200 tycker jag är my fin. Och mindre. Men var är mina strumpor? Jag ska ju stoppa in dem i brallorna så jag kan fixa ett lägg. Och mer. Vem har tagit min vatterade BH? Vi ska ut och lite kul ikväll. Vilket är precis vad nästa låt handlar om. En vatterad BH.
mer? Gillar ni blues eller? Ja, jag älskar verkligen blues. Så att, jag tänkte att det kunde vara läge här nu i Skanderborg och köra en riktig blues för er. Är det okej? Ja, det är gott. Och det är inte vilken blues som helst som jag tänkte spela för er. Nämligen en blues som en herre som heter Ray Charles har skrivit. The right time. Tack så mycket! Hur som helst fick det här att tänka på en låt som heter Mystery Train. Och vi tänkte spela den för er om det är okej. Okay. Yeah! Well, that long black train got my baby.
in the state of great confusion. I came to the conclusion. Take your life as a nation, give new through television. Let the best man win, it's a chance of your life. Let the game begin, start rolling the dice. And let the best man win, he'll give you.
she call? She'll come in satin, she'll come in lace, give you joy, let her smile. The last.